Pannkakskyrkan firar 10 år. Det är en stor grej att få se att man kan göra så mycket för människor som är ute på stan och här. Och att man bara umgås med människor. Just med Pannkakskyrkan, det är ett väldigt avslappnat administration kan man säga. Och jag är också imponerad av den apologetiska nivån i samtal och diskussioner. För det är väldigt svåra frågor och det är stora frågor om Guds existens och sånt här som kan vara svårt att förklara och förmedla till den som inte tror så som man själv gör. Jag älskar Gud, jag älskar människor och så bara fiska människor.